Olle, debuten i Hammarby-tröjan avklarad. Hur kändes det? Det var kul. Riktigt roligt att få dra på sig Bayern-tröjan för första gången. Du, det såg ganska länge ut som att du kanske skulle kunna hålla nollan, men sen ramlade in några på slutet där. Vad tycker du om din egen insats? Jag är ganska nöjd faktiskt. Jag visste inte riktigt vad jag skulle förvänta mig. Så här, fyra pass in. Blir som det blir med det. Men funkar ganska bra. Avslutningen jag fick, framförallt i andra när det blev lite mer. Det var mycket spel från centrallinjen och sen ner på kanterna. Då är det ganska lätt att få av vinklarna. Så jag tycker det känns ganska bra. Och sen i sista minuterna där, 4-0 med 10 minuter kvar. Det är, både de och vi kände väl att det kanske var ganska klart. Och då blev det lite lojt. Men det är ingen bra ursäkt till att det blir som det blir. Men vi lyckades hålla undan och grabbarna gjorde ett mål till. Så att det kändes bra. Jeff, Bayern-debuten avklarad. Hur tyckte du att det kändes? Ja, men det var väl bra. Kändes skönt att komma igång i alla fall. Så att, första två perioderna kändes okej. Okay. Sen blev det lite avslaget. Men kändes bra med pigga benen då och återhämtningen kändes bra, så att det var skönt. Du förväntade dig att vi skulle spöa Huddinge borta? Förvänta sig. Jag vet ju vad vi kan. Jag tycker det har sett jävligt bra ut. Redan förra året så från spelade Visby. Så när vi mötte Bayern borta för Hammarby då, så i Visby, då tycker jag att ni fick ihop det jävligt bra. Och då var det jobbigt att möta Hammarby. Och från det så började de plocka poäng. Och sen så, ja, Visby åkte också ut mot Troja liksom, så att jag tycker att det är två bra grupper och får behålla mycket spelarna båda två. Så att jag tror att det är någonting att räkna med för år i alla fall. Var det runt en del bland olika klubbar som juniorspelare, bland annat Hammarby, två säsonger. Började här i Huddinge och gick till Bayern. Sen Gnaget, sen MB då, blev det två år som B junior och sen upp i, eller andra året blev ju AJ där. Sen så fick jag komma tillbaka hit till Huddinges J20 och hade en säsong här. Och sen efter det så blev det AIKs J20. Men där blev det bara två matcher för jag träffade en tjej och blev kär och tog en paus med hockeyn då. Så det blev kanske 1,5 år utan hockey. Så att, ja, jag tror att det är därför jag fortfarande håller på, för att jag har den här revanschlusten då. Alltså jag missar de där viktiga åren då. Så du, nu när du ändå tar upp den här matchen på Gotland förra året, måste jag ju faktiskt ställa frågan om du kommer ihåg straffen som Mackan la på dig. Fusket menar du? Ja, den kommer jag ihåg. Den kommer jag inte glömma, det är första och sista gången förhoppningsvis. Komma tillbaka till MB då. Det var ju division 1 då. Och sen gnuggade jag där i någon säsong. Sen så blev det ju två säsonger här i Huddinge. Och det var väl de roligaste hockeyåren, alltså så här, spelmässigt sett då, tycker jag. Sen efter det har det varit MB då, 4 år till. Du, hur känns det att vara i Hammarby då? Känns skitkul faktiskt. Det är, varje person som man säger det till säger att det är lite så här, Bayern stort liksom. Så det känns jävligt roligt. Du känner dig väl ganska hemma i Älvehallen om man säger så? Ja, jag har sprungit där en del och varit engagerad då i klubben och hjälpt till med diverse saker. Så var väl lite, det var ju antingen lägga ner eller så. Det är kul att Hammarby fortfarande är intresserade. Liksom. Vi har ju haft en dialog i flera år och har aldrig kommit iväg då, om man säger. Så jag är väl glad att de fortfarande är intresserade och känner att det är en nytändning. Så det är, som alla andra säger, det är ett glatt gäng och det är inte så tungt att komma ner om man säger så. Ja, du har gjort en lång resa, 50 meter mellan omklädningsrummen. Ja, exakt. Ja, nej men det känns bra.